Hej, hallå och välkommen tillbaka till Lego Marvel Super Heroes 2 med mig, Pattan. Där vi ska fortsätta köra de här små DLC-banorna. Jag hoppas verkligen att den här är längre än den förra. Och med tanke på thumbnail och de karaktärer vi har framför oss, så självklart så kommer vi köra med Black Panther. Här har vi original Black Panther och hans, en av hans ärkefiender, The Claw, eller Claw som han heter. Men jag tror att det vi ska spela nu har väldigt stor samhörighet med filmen Black Panther, så att de kan säkert se lite annorlunda ut. Men nog om det. Nu ska vi helt enkelt hoppa in i Welcome to the Jungle. Sen, någonting som är helt sjukt. Efter att jag spelade in förra avsnittet The Awesome Mix med Guardians of the Galaxy, så har det låsts upp en ny bana. The Great Escape. Eller var det Double Trouble? Jag vet inte. Någon av dem låstes upp. Jag tror det var The Great Escape. Så att det kan vara att antingen så är det så att den släpptes dagen efter jag spelade in förra, alltså The Awesome Mix, förra avsnittet med Guardians of the Galaxy. Så att det kommer mera. Jag är supertaggad. Men det vi ska göra nu är Welcome to the Jungle. Nu kör vi. Story mode. Story mode. Hey y'all. This time, det är Gwenpool igen. Jag tycker det är jättekul när Gwenpool får presentera alla nya banor. Jag hoppas verkligen att den är mycket längre än den förra. That's right. Black. Oh, det där är ju den där armen från som Black Panther har. Den ser väldigt, väldigt lik ut armen som han har i, eller dräkten han har i filmen. Väldigt, väldigt lik. Okej, okay, vad ska vi göra? Nu är jag taggad. Nu vill jag köra. This guy, Everett K. Ross, has been captured. Last known location? Ja, men det här är definitivt en del från filmen Black Panther. Där har vi Killmonger, eller Eric Killmonger som han också heter i filmen. So, Panther's got a plan. Vilken cool borr. Jag hoppas att få bygga och köra den. Det hoppas jag på. All right. Still got the drill machine parked up in an old base somewhere deep in the jungle. Okej, okay, är det den där borrmaskinen? Är det den vi ska hitta? True believer. Jag är en true believer. Heard a lot about this place. Men nice. Nice rhino statue. Ah, coolt. Den där ska jag förstöra. Not quite as nice as the brochure suggested. Du, det ska visst. Wow, what a mess. Det är en total röra här, och jag får spela som nya Black Panther och Shuri. Vänta det, vad händer där? Vad gjorde jag? Nästan superhopp. Det känns som att han har fått nya animationer. Han har helt klart fått nya animationer. Det är någonting som verkar ganska bra faktiskt med de här nya karaktärerna som kommer med alla de här DLC-paketen. Det är att de har fått lite förfinade animationer. De rör sig lite häftigare. Den där är i och för sig lik, men jag gillar det här. Jag gillar det här hur mycket som helst. Hur mycket som helst! Jag är taggad. Den här kan jag inte förstöra. Vad kan Shuri göra då? Oh, kan kasta spjutet. Nice. Vad kan jag kasta på? Jag vill kasta på någonting. Eller? Ska jag kasta på någon? Det ska jag göra! Oh, wow! Jesus! Det är en energistav. Wakandiansk energistav. Nu kör vi! Nej, inte dit. Inte elden. Okej. Okay. Du får ta det därifrån själv. Okay, vi ska inte hoppa ner i vattnet. Nej, men det här är en liten krokus. Kan jag kasta på honom? Nej! Det kan jag inte. Okej, jag ska bara hoppa på honom. Kom igen nu, T'Challa. Det är du och jag. Okej. Jag ska... All right. Ja, det här är som en liten parkourbana. Jag ska sätta igång strömmen på den där. Jag vill ju hoppa på mer av de här. Alltså den här banan, även fast den känns som att det kommer att vara väldigt kort, och var den riktigt snygg. Ja, jag ska hoppa på den! Vad roligt! Jag har spjutit kvar. Nice. Okej, okay, kom igen. Ska vi snurra tillsammans du och jag? All right. Åh, hej! Okej. Jag trodde jag skulle hoppa ner där. Oh, nej.
Den där rackaren, han försökte bita på mig. Det håller inte med om. Det säger jag nej till. Jag skulle vilja kasta den där på honom. Men du, den här kan jag kasta på. Det ser... Nej! Nej! Får jag kasta på den då? Eller? Ska jag bara hoppa här? Borde jag inte kunna kasta på den? Nej, den ska kanske ska vändas om. Eller kan jag göra så här? Kan jag elektrifiera den? Ja, det är det jag ska göra. Ska jag elektrifiera den här? Haha! All right. Den blir knasig. Och krockar in allting. Oh, en liten plupp. Som jag egentligen inte behöver, för jag har så många pluppar. En stav till den. Nej, men kom igen! På riktigt. Du måste skämta med mig. Var är T'Challa? Var är han någonstans? Nej, han får inte följa med. Nej, men klart att T'Challa, våran kära lille Black Panther, ska få vara med. Vi kan inte lämna honom i sticket, det går inte. Sån är inte jag. Jag är en kompis. Nu kör vi. T'Challa! Du och jag. Woop. Alltså, jag vill ju nästan... Okej, jag lämnar. På riktigt. Black Panther has returned. Kom igen, Black Panther! Men vad? Hoppa och ta pinnen då? Hur svårt ska det vara? Oh, det är Stark Industries. Alltså, du måste ju skämta med mig. Nu! Jag måste hoppa från den här sidan. Alltså, jag tror jag storknar. Jag storknar. Varför kan han inte ta tag i den? Hur svårt ska det vara? Du har en sak att göra. Panther. Nu! Okej, okay, det gick bra. Är det här... Nej, vänta. Det är dit jag ska i slutändan. Alltså, det här... Det här är bada i klet med Black Panther. Så jag får alltså inte göra något annat kul här. Är det bara... Får jag inte förstöra de här grejerna? Är det ett skämt? Ja. Och sen... Jag vet inte hur många gånger jag sagt det. Ständigt denna Doctor Strange. Han ska vara med vid varenda bana. Det är nästan så att Doctor Strange är med... Han är mer med i alla de här banorna än vad Stan Lee är. Nej, jag kan seriöst inte förstöra den där. Nej, då ska jag upp. Han är alltid med. Eller inte alltid, men väldigt ofta. Stan Lee, han är alltid med. Men den här Doctor Strange, han ska alltid vara med på ett konstigt sätt. Whoop! Och hej på det. Okej, okay, kan jag... Vad händer om jag klättrar längst upp då? Ah, hemlig bana. Nej, ingen hemlig bana. Attans. All right. Då struntar vi det. Då är jag så här. Oj. Vilken slow motion. Den där ska säkert iväg. Men jag kan inte förstöra den. Det är så lite jag kan förstöra. Vad tråkigt. Jag vill förstöra mer. Här är Pantern. Pantern, vart är du någonstans? Seriöst. Nej, får inte han följa med? Jo, där. Han håller fortfarande på död där. Åh. Oh. Okej. Okay. Hörru du, Panther. Kom igen nu. Det är helt otroligt. Det är helt otroligt hur det ska vara så svårt att bara hoppa mellan de här grejerna. Jag tänkte väl... För guds skull, hoppa inte ner och gå sönder här nu. All right. Nu är vi på G. Ah! Här ska vi vara laddade. Är det som en form av... Är det en sköldgenerator eller satellit vi ska aktivera? Jag vet inte, någonting. Någonting speciellt, någonting kul, någonting coolt, någonting häftigt. Eller? Ska den förstöra någonting? Den kanske ska förstöra något, så kan det vara. Ah, där såg jag en skatt. Ja, vi kan... Det var mamma Parabol som ropade efter sitt barn. Eller? Ja, precis. Som hämtade en hiss till mig. Det var exakt vad jag behövde. Kom igen nu. Nu ska jag åka hiss, det vill jag. Lite sightseeing. Det är som en djungelsafari. Det tycker jag. Och äntligen så är det lite fight. Kom igen nu. Då står T'Challa där och gör lite gympa. Han värmer upp inför fighten, det är det han gör. All right, kom hit. Jag slår inte bara fulingarna, jag slår allt annat också som finns runt omkring. Det här blir bra. Jag vill gärna förstöra de här grejerna för att jag vill se om det finns någonting häftigt där. Oh, titta här nere. Vad är det här?
Dit ska jag i alla fall. Det är tydligt. Nej, men det är en låda med korv! Vad jävla låda med korv där? Seriöst? Ja, man kan verkligen lära sig en sak. Och en väldigt tydlig sak. Det är att man slutar aldrig att bli förvånad när man spelar ett Lego-spel. Det är alltid väldigt lustiga saker. Men du, eftersom att det är massa eld där, kan jag ge dig lite... En liten stöt. Hej på det. Smäck! Nej. Aj! Det där gör ont. Det där gör seriöst ont. Lägg av. Ska jag inte chocka dig? Ska jag inte göra det? Eller är det T'Challa som ska ge dig en liten propp? Ja! Liksom bara... Plupp! Och så Doctor Strange. Varenda gång denna doktor som alltid ska ha med ett finger i spelet. Det här borde heta Lego Marvel Doctor Strange och hans följe. Jag drar den här. Då har jag öppnat en ny väg. Nej, men vänta nu. Då har jag öppnat vägen där jag kommer från. Okej. Okay. Ja, det var bra. Jag vet inte om jag kanske ska tillbaka dit. Det kanske ska. Men det får jag titta på sen. Jag tror jag har ju som redan gjort allting där borta. Nu ska vi ner här. T'Challa. Hoppa ner. Alltså det är en låda korv. Wow. Det är helt magiskt. Hör du? Kan du stå här nu? Nej, lägg av. Stå där nu. Nu får du hjälpa mig här. Wow. Nej, men seriöst, alltså hoppa ner i vattnet själv. Eller vattnet, i kligget. Wow. Aj, nej. Alltså han vill verkligen. Black Panther, han vill verkligen inte leva. Okej, stå där nu. Du har gjort ditt. Du får inte vara med. Vad ska jag göra här då? Ja, jag får styra den här. Nice. True story. Det är kung. Elektrisk korv. Ja, det är det bästa. Elektrisk korv. Vart ska jag ta korven då? Okej. Nu. Jag vill inte släppa från början. Ah, elektrisk korv. Åh, så plupp. Nu ska jag bara sänka ner den. Eller? För att jag ska då hoppa på dem givetvis. Vem hade kunnat ana att man skulle... Åh, nej. Jag såg ju precis att de där var på väg att göra någonting dumt. De var precis på väg att hoppa. Nej, men kom igen. Samma sak igen. Okej. Okay. Det här går inte bra. Det här går seriöst inte bra. Nu väntar jag här. Nu måste jag vänta här tills man dansar färdigt. Krokodildansen. Kanske inte världens häftigaste dans, men den är fin ändå. Nej, men där är vi. Vad är det med de här gubbarna och vill hoppa ner i vattnet hela tiden? Alla vet att det är farligt. Vad är det för problem? Det har ju kära Stan Lee här. Ska vi rädda han nu? Ja, det ska vi rädda. Det ska vi göra. Ska vi rädda Stan Lee här? Det är nu jag ska kalla på en ny. Är det här... Vad ska jag göra nu då? Jag vill hjälpa honom. Nej, jag ska vara Spider-Man! Oh! Tusan, just det. Jag måste ju aktivera den här, det glömde jag bort. T'Challa! Akta på dig! De var inte så samspelta de här två. Man tycker att de borde verkligen vara som ett rejält team efter så många fighter som de har haft tillsammans och så mycket tid man spenderat tillsammans. Men icke det. Är det här... Var det där pappa Parabol som kallar på barn nummer två? Jag tror det. Vad ska hämtas till mig nu? Nej, ingenting. Jag får bara en trappa. All right, jag kan nöja mig med det. Jag nöjer mig med trappan. Upp och iväg! Nej! Vad gör ni? Är ni galna? Vänta. Vart han elektrifierad? Eller var han där sedan tidigare? Jag vet inte. Åh, herregud. Ja, men titta här. Här kan vi också öppna. Undrar om jag ska öppna de här vägarna för någonting. Jag tror det. Jag kan säkert ta mig igenom med någonting. Här kan jag förstöra lite grann.
Det här ser ut som lite grann som så här en pirat är. Aj, aj. Den där gör ont. Men hörde du, kan jag hoppa? Nej, jag kan inte hoppa upp till han. Det kan jag inte göra. Aj, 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 aj. Oh, här ska vi leta för någonting. Egentligen borde T'Challa, Black Panther, få göra det här. Men han har varit så himla dålig på att hoppa. Så att han har blivit utbytt. Nu ska vi gräva upp något kul här. Oh, titta, en strömkabel. Eller? Nej. Är det en strömkabel? Ja, det var det. Det var en strömkabel. Haha, vad säger du nu då? Oh. Vad ska jag göra där? Ska jag skjuta med någonting på den? Eller? Jag vet inte. Vi får se. Vi kommer snart få se. Ah, nu blir fight igen. Haja! Smäck, smäck. Oh, jag glömde en sak. Någonting jag måste testa. Måste prova att kasta den här. Plupp! Okej. Okay. Hej då! Han tål ingenting. Verkligen ingenting. Wow! De här stenarna. Det känns verkligen som att någonting borde vara bakom de här stenarna. Jag ska förstöra dem med någonting. Oj, sorry. Skeletor, det var inte meningen. Jo, det var det visst. Aha! Det var visst meningen. Hör du! Hupp! Nej, aj, aj. Aj, aj, aj. Aj, aj. Okej. Okay. Varför? Det var väldigt buggigt, måste jag säga. Ibland kan jag inte röra mig. Ibland hoppar de ner och vill bada i det äckelplurret. Så, T'Challa. Gör din sak. Nej, men på riktigt. Ska jag måste göra samma sak igen? Ah, kanske kasta. Plupp. Ska vi ge det? Nej. En tredje gång då. Är det tredje gång gilt kanske? Hej! Nej, det är inte alls det. Varför ska han vara så grinig för? Nu. Att det ska vara så svårt ibland. Jag tänker att jag vill hoppa till den här. Då. Jag vill göra någonting här. Ah, titta. All right. Det här är vad jag kallar en riktig kanon. Som funkade trots att vi hade kapat strömmen. Väldigt märkligt. Nej, sesam, öppna dig! Vad har jag öppnat då? Det där är bara en plattform. Eller? Ah, jag öppnade dörren in till grottan. Och vem kan finnas inne i grottan? Om inte Killmonger. Jag är helt övertygad om att han är där. Och där ska vara Cap också. Man ser de här röda plupparna. Som man ska kasta hans sköld på. Okej. Okay. Jaha, kan T'Challa inte använda den här? Jo, det kunde han. Men han kan inte, han har ingen el. Han har inte chockstaven. Ett chockerande mete. Assa! All right. Men, är det... Nu har vi både haft mamma parabol, pappa parabol. Det här är någon annan släkting som kallar på ett tredje barn. Nej! Där har vi gruvborren. Vad coolt. Men vart har vi Killmonger då? Vart är han? Är det han som kör den kanske? Han sitter bakom spakarna. Jag tror det. Eller kör de sig själv? Är det en självgående borr? Man vet aldrig. Här i Wakanda kan allting hända. Aha! Jag ska köra... Ska jag köra och förstöra den där? Jag vet inte, det är någonting jag ska förstöra. Kom igen nu, Black Panther, visa nu för en gångs skull att det duger till någonting. All right! Woho! Oh nej. Jag tryckte på fel knapp. Den där är galen. Okej, okay. Det här är inget bra. Men det där är bra. Ja, jag ska använda den för att förstöra den här. Kom, kom se. Det luktar smuts. Ah, det där var ju för enkelt. Nej, det är slut. Ah. Jag trodde det var mer. Ah, ja. Då fortsätter vi bygga. Ja, han förstörde borren. Då måste vi bygga upp den igen. Och där här ser jag att den här draken. Den här draken som är här blir ovanför mig. Ja, det här till höger. Den, där behöver man ha Iron Fist. Nej! Är det ett skämt? Det får inte vara slut nu. Det får inte vara slut.
Jag vill faktiskt mot Killmonger. Everett K. Ross looks in good shape following his harrowing ordeal. But maybe he should get himself some protection so he doesn't end up in these scrapes. Poor old Killmonger. Nej, det får inte ta slut. You're always gonna wind up in trouble. Nej! Jag vill inte. Black Panther. Jag vill inte. Wait a second. Do panthers actually purr or do they growl? Alltså, vad, på riktigt. De här DLC-banorna är jättekorta, alldeles för korta. Jag vill ha mer. Det enda som är en liten tröst, det är att när man kör free play så finns det, det verkar finnas jättemycket som man kan hitta. Så jag ser fram emot när det är free play dags. Men just nu, tråkigt att det ska vara så kort. Inte en enda sån här skatt. Jag såg i och för sig en, men jag hittade den inte. Och här har vi massor med folk. Nej, men åh, fick jag bil? Hohoho! Den måste jag kolla på. Det är det sista. Vi ska åka Wakanda rallybil. innan vi säger hejdå. Där har vi Eric Killmonger. Vi ska plocka fram så man får se hur han ser ut. Originalversionen kontra då hur han ser ut i filmen Black Panther. För att de ser väldigt, väldigt olika ut. Nu är det i för sig för att han i filmen så ser man ju hur han hittar en mask som faktiskt påminner om hans originalutseende. Och Ulysses Claes, han fick vi inte fightas mot heller. Men Nakia, det är T'Challas, hans ex. Okoye, det är ju, ja, Okoye. Hon snackar om att hon är hängiven Wakandayan. Hon säger man Wakandayan. Jag vet inte. I alla fall, hon är ju en av, hon är ledaren för Black Panthers hans supertrupp. Eller supertrupp, det är väl inte ens hans livvakter kan man säga. Det kungliga livgardet. Nu ska vi se. Vi har. Här har vi Killmonger. Ni ser, det finns massa gubbar som jag har låst upp. Här har vi då Killmonger när han har sin Black Panther outfit. Och då ska vi titta på hur han ser ut när han är som sitt original. Var någonstans har vi gömt han då? Var är du, Killmonger? Jag ser dig inte. Jag borde se dig. Var har du gömt dig? På riktigt. Nu får du ta komma fram. Har jag gått förbi dig? Nej, inte där. Var är du någonstans? Seriöst? Alltså det börjar bli så många gubbar jag har. Jag hittar inte ens. Jag hittar inte längre. Hallå? Jag för mig att han ska vara på den här sidan. Någonting säger mig att han ska vara på den här sidan. Men jag ser han inte. Jag ser han seriöst inte. Hallå? Gubbe, kom fram. Visa dig. Vart har du gömt dig? Jag vill att du ska komma fram. Nej. Alltså jag kan verkligen inte se han. Ska man på andra sidan? Där är han ju! Han är på andra sidan. Nu hittar han. Haha! Där! Det här. Så här ser Killmonger ut. Och det här är också Killmonger fast med Black Panther. Hans Black Panther direkt. Men! Det är inte därför vi är här. Nej! Han hoppar fram! Så sjukt häftigt! Nej! Lägg av! Jag vill se igen. Plupp! Ah, det där var coolt! Det där var riktigt coolt! Det var ju... Vänta. Vad gjorde han? Har han en picka också? Ja, men seriöst. Vad coolt. Och det blir superkraft. All right. Smäck, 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 smäck. Det här var riktigt coolt. Det var riktigt, riktigt coolt. Skjuter några små gröna. Det är som en liten ärtbössa. Skjuter gröna skor. Han skjuter ärtor. Okej, en ärtbössa. Och sen så, men det här var det häftigaste. Hur han byter outfit. Nej, lägg av. Det ska gå tillbaka.
sluta. Alltså det är så sjukt coolt. Så sjukt coolt. Okej, då vi måste bara kolla vad han har. Han har också bössan. Aha. Vad spännande. Och blir du också tokig när man laddar upp dig? Jajamän. Smäck, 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 smäck. All right. Plocka fram bössan, plocka bort bössan. Då har vi testat det mesta. Men det är som sagt, vi ska göra någonting helt annat. Snälla. Jag vill plocka fram fordonen. Vart tog den vägen? Vart tog den vägen? Den coola. Den coolaste. Där! Ja, en patrol buggy. Vart kan jag sätta ut den? Kan jag sätta den? Här, här. Jag vill sätta ut den. Där. Nice. Så sjukt nice. Jag vill köra. Åh, oh, yeah. Nej, seriöst. Kan jag inte ta det? Ah, alltså, så dåligt. Okej, okay, jag får bygga upp den här borta istället. Men jag kan, ja, vi kan köra i djungeln. Det gör vi. Plupp. Jag måste hitta åt den igen. Där. Battle tank. Jag tycker den här var coolare. Vi sätter ut den där. Nice. Och nu vill jag köra den. Jag vill en sak. Oh yeah. Den verkar gå snabbt. Kan jag skjuta? Ja! All right, nu kör vi. Superfart. Okej, det gick inte så jättefort. Okej, här kan jag köra. Jag kan köra här nere. Aj, aj. Okej, det gick inte så bra. Men medan jag kör vilse i skogen, så, eller djungeln, så tror jag nog att det här får vara avslutet för detta avsnitt. Tack så mycket för att ni tittat. Glöm inte bort att lämna en tumme upp och hjälp. Nej, jag struntar det där. Jag springer istället. Hörrni, grabbar, ni får springa. Tack så mycket för att ni tittat. Glöm inte bort att lämna en tumme upp. Skriv en kommentar. Och om ni inte redan gör det, så lägg en prenumeration på kanalen med Stashstick. Så kommer vi ses i en ny DLC-video. Där vi tar oss an några främmande hjältar. Eller främmande för mig. Men det blir spännande, så missa inte det. Tryck på bjällaren också så att ni definitivt inte missar det. Så får man ett direkt meddelande i telefonen, plattan eller på datorn när det är dags för en ny Mustachic video. Det är nice. Till nästa gång, det är jag som Plattan. Vi ses i en ny video. Hej då!